det första tipset, som också är det enklaste tipset, är när man mixar, eller när du mixar, så glöm aldrig bort att panorering finns. För ett väldigt vanligt misstag, misstag kanske starkt säga, men det, jag hör om väldigt mycket folk som börjat och provat att det, man glömmer bort att saker kan flytta sig åt sidorna i ljudbilden. Och det är också ett väldigt lätt sätt att skapa egna roliga mixar. Att man kanske lägger alla trummor till ena hållet och kanske alla gitarrer åt ett annat håll. Och idag så är ju väl, när man jobbar väldigt mycket med mjukvarugrejer, så är det väldigt mycket ljud som automatiskt blir till stereo. Vilket sätter käppar i hjulet för vissa. Man har jobbat med pluggar där alla ljud, alla trummor och alla syntar och allting som man använder i liksom, sina plugins blir automatiskt i stereo. Och då så är det väldigt lätt att glömma bort att så här, ja, jag kan flytta även stereopaket åt ett håll. Våga flytta grejer i ljudbilden. Om man vill labba med redan inspelat material och om man kanske vill frångå det här med dator, så finns det ju det här som kallas reampa då, till exempel. Vilket kan innebära att man spelar upp det inspelade ljudet genom en extern förstärkare. Man kan spela upp det genom ett par högtalare till exempel. Man kan spela upp det i ett trapphus till exempel. Om man kan på något vis släppa dit sin dator och ett par högtalare. Så kan man sätta en mic i den andra änden av trapphuset för att få ett stort härligt rum. Vi stod faktiskt med jag hade liksom kopplat upp ett PA med högtalarna ut i rummet och en mic som tog upp vad vi gjorde, och Samuel satt och spelade piano medan jag ylade som en liten ulv och bara letade efter olika melodier till ackorden som han spelade. Så det gjorde vi liksom så här, loopade vi det och sen så klippte vi ut där vi tyckte att var gött. Om du har några gitarrpedaler så kan du även köra ut ljudet genom dem. Då får man även fördelen att man faktiskt ofta kan skruva på det samtidigt och få det att kanske leva på så sätt, beroende såklart på vilken slags pedal du använder. Jag gjorde en mix för en månad sedan där jag satt hemma, så hade jag hade inte så mycket prylar. Satt och jobbade bara i datorn och kände att jag har inget roligt som händer här. Så kollade jag, vad har jag hemma? Och det enda jag hade hemma var en liten 300 kronors kompressorpedal till gitarr. Så jag kopplade in den, började skicka ut lite trummor och lite grejer i den här. Och det slutade med att jag hade den på, hade liksom, jag spelade in den kanal för kanal på hela trumpaketet. Och sen även på sång. Och det gav en sound som man nog aldrig skulle kunnat hitta på själv i en digital miljö. Jag känner att det alltid är en fördel att använda så få mikrofoner som möjligt. Att kan jag få hela det trumsoundet som jag vill ha med en mikrofon, så är det väldigt bra. Det är ofta inte fallet, för som man ofta vill ha kanske lite stereorum eller kunna flytta på en hi-hat eller någonting. Men fler mickar tycker jag ofta bara ger mer problem. När man ska spela in så tycker jag alltid det är viktigt att tänka, vart är det jag ska? Det blir alltid svårt när någon har gjort en inspelning med 30 mikrofoner på ett trumset och så vill man att det ska låta som en dödsmetalldemo som är inspelad med en kassettdiktafon sen. Då kanske man ska spela in med en kassettdiktafon redan från början, istället för att försöka ta det här hi-fi-ljudet och pressa ner det till någonting som det inte är.